Det är bana 2, Erik Persson, som har en stark öppning i det här 200 meters loppet. Han har skaffat sig en ganska bra ledning in i kurvan och han behåller den när han kommer ut ur kurvan och upp på raksträckan. Ska vi se vad tiden blir för Erik? 29.61 stannar klockan på.